ser ut som en hund. Hey. Det kommer från bilen. Ja. Bilen bränner. Motorn. Oj, oj, oj. Oh, the fuck this kill. Can we get that far? Yeah. Jo. Okay. Kör då för fan. Jag vet att den springer rätt över oss. Ja. 13 to hit. That is goodness. Vad fan, kör det där uppe?